Jag heter Johan Falk, jag är mattefysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa en liten grej som kan vara bra att ha. Om du känner till någonting som heter G-Class Folders så kommer du kanske gilla det här. G-Class Folders är till för att skapa mappstrukturer för klasser och elever så man kan dela mappar enkelt. Nyligen så har jag inte fått det där med G-Class Folders att funka typ alls. Och idag så skriver jag ihop en egen liten grej som gör en liten del av det som G-Class Folders gör. Det gör det som man är mest nyfiken på, det här med att skapa mappstrukturer och så. Jag tänkte visa hur det går till. Här är ett dokument som du blir tvungen att kopiera för att göra någonting med. Och för att komma dit så går du till tinyurl.com/quickfoldercopy. Så kommer det. Du kan också ta det till kursplanering.se och söka på till exempel Google Drive här. Så kommer du få upp träffar för en komma hit. Okej, Quick Folder Copy heter det här lilla skriptet jag har gjort. Här fyller du i grejer i de beige rutorna. Du säger ett klassnamn som är till exempel testklass 1B. Om du har fler lärare som du vill dela saker med så fyller du i deras e-postadresser här. Avdelade med kommatecken. Inga mellanslag tror jag. För det lär nog inte funka då. Och sen gör du en elevlista här. Som kan vara till exempel Johan Falk. Ta mitt privata konto här. johan09928@gmail.com. Och det kan vara Lars Glimbert. lagli-s@edu.sollentuna.se. På det viset. Sen behöver du godkänna det här skriptet. När du kör här första gången. Då kan vi skapa grundmappar. Och då får du upp en pop-up först. Där du får godkänna grejer. Innan det körs igång. Sen skapas det mappar här. Och här får du länkar till dem. Du kan också gå till din Google Drive. Gå till din enhet. Och sen har vi nu en testklass 1B. Här finns det mappar. En mapp. Saker du lägger där i kan hela klassen redigera. Saker som du lägger i den här kan hela klassen se men inte redigera. Lärarmappen, den kan bara du komma åt. Och andra lärare som du har lagt in där. Och elevmappar. Här finns det... kommer det strax finnas. För nästa steg är att skapa elevmappar. Nu ska vi se. Skapa elevmappar. Klick. Då börjar jag se plopp, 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 plopp här. Ploppeti, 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 plopp. Så. Då finns det elevmappar här. En för varje elev. Johan Falkmappen. Vi tar Lars Glimbert istället. För Glimberg blev det. Här i Lars Glimbert-mappen. Där kan bara du se saker och redigera saker. Du och andra lärare. Men sen finns det två mappar här i som delas med Lars Glimbert. En där han bara kan se, inte ändra på grejer. En där han kan redigera på dokument och lägga in. Här kan Lars också lägga in nya filer om det är inlämningsuppgifter och grejer. Okej, och som grädden på moset, löken på laxen eller tårtan på tårtan så finns det här också dela ut en fil. Klickar du på den så kan du välja en fil. Här finns en trevlig liten browser man kan söka. Och jag tar en fil som heter LabLab. Som inte innehåller, eller vi tar ett exempel på ett feedback-dokument, det blir jättebra. Jag väljer den filen, klick. Och sen får jag välja om jag ska kopiera upp den här så att den visas eller kan redigeras. Om jag ändrar mig här så får du trycka på krysset för att stänga. Men vi tar det här, där får eleven se. Kopiera till elever. Vänta en liten stund, det tar nog en liten längre stund om du har många elever. Och sen är den klar. Då har den här kopierats upp. En kopia för varje elev. Och vi kan kolla här i Lars Glimberts mapp då, där han bara får se, så ligger här exempel på feedbackdokument, demo och sen inom parentes elevens namn så att det blir lite lättare att söka också. Det var det. Hoppas att det blir användbart för dig. Och igen, för att komma hit, leta på Quick Folder Copy. Du kan gå till tinyurl.com/quickfoldercopy. Och det var det. Lycka till. Ha det bra. Hej då.